en man och några tjejer bestämde sig för att åka en raggarunda med mannens bil vad som hände därefter råder det delade meningar om häng kvar! välkomna tillbaka till advokatsnack, David Massi här idag ska vi ta en titt på brottet falsk tillvitelse, eller falsk beskyllning som det numera heter Högsta domstolen har nämligen kommit med ett purfärskt avgörande som berör just det här brottet, falsk tillvitelse i rättsfallet sovplatsen. Vi skippar försnacket och hoppar direkt in i videon. En man och en tjej hade kontakt med varandra på snapchat. Tjejen och hennes tjejkompisar ville åka en runda med mannens fina bil, vilket också skedde. Efter att ha åkt några rundor på jävla gator så lämnade mannen och tjejen tjejkompisarna i deras bostad. Mannen och tjejen däremot, de fortsatte sitt umgänge och hamnade till slut i mannens bostad. Väl i lägenheten hade de en intim stund med varandra dagen efter gick tjejen till polisen och berättade för polisen att hon kvällen innan hade blivit utsatt för brott av mannen hon berättade felaktigt att hon och tjejkompisarna hade åkt över till en av tjejkompisarnas bostad tillsammans med mannen hon berättade vidare felaktigt att mannen hade utsatt henne för det här brottet när tjejkompisarna var i rummet bredvid i själva verket visade det sig att de här uppgifterna var felaktiga man hade aldrig åkt tillsammans till tjejkompisens bostad och tjejkompisarna hade inte varit närvarande när man hade haft en intim stund med varandra sanningen var den att man hade åkt till mannens bostad först i det tredje polisföret hade tjejen berättat att händelsen inte hade inträffat i tjejkompisens bostad utan snarare i mannens bostad tjejen påstod dock allt jämt att hon hade blivit utsatt för ett brott i mannens bostad då hon inte hade deltagit frivilligt mannen däremot, han tillbakavisade de här påståendena med bestämdhet och hävdade att allting hade skett frivilligt och med samtycke. Föga förvånande lades förundersökningen mot mannen ner då det inte gick att bevisa att något brott hade begåtts. Istället kom tjejen att åtalas för falsk tillvitelse. Tingsrätten konstaterade dock att de där felaktiga uppgifterna eller de besvärande omständigheterna som tjejen hade lämnat inte var sådana att de omfattades av straffbestämmelsen. Hon hade förvisso ljugit om platsen och också ljugit om vilka som hade varit närvarande men det var inte bevisat att hon hade ljugit om själva händelsen, att hon hade utsatts för brott. Det var således inte bevisat enligt tingsrätten att hon hade ljugit om brottet som hon påstod att hon hade utsatts för och därför frikände tingsrätten henne. Efter en mindre justering av gärningsbeskrivningen så överklagade åklagaren målet till hovrätten och hovrätten kom fram till det motsatta. De fällde tjejen för falsk tillvitelse och därefter kom målet slutligen att hamna i Högsta domstolen. I rättsfallet sovplatsen. Högsta domstolen anförde följande i sin bedömning. Om en person som säger sig ha blivit utsatt för ett brott har lämnat vissa uppgifter som visar sig vara felaktiga men den direkta beskyllning som personen har gjort om brott inte påstås eller bevisas vara osann är utrymmet begränsat för att anse att de felaktiga uppgifterna är besvärande. I dessa fall är det som utgångspunkt det direkta påståendet om brott som utgör själva beskyllningen. Om de felaktiga uppgifterna istället är sådana att de stärker bevisläget för den direkta beskyllningen men inte i sig utgör en beskyllning om brott eller ett påstående om brottets allvar kan lämnandet av uppgifterna däremot inte anses straffbart som falsk tillvitelse. Okej, vad innebär det här? Ja, lite kortfattat och möjligtvis lite slarvigt uttryck kan man säga att det här betyder att själva beskyllningen om brottet måste vara osann. I det här fallet så måste alltså upp uppgiften om att hon har utsatts för brott vara osann, att hon felaktigt påstått att det har skett på en annan plats eller att hon felaktigt påstått att andra har varit närvarande det räcker inte för en fällande dom och då det inte var bevisat att hon inte hade utsatts för det brott hon påstod så räckte det inte för en fällande dom. Tjejen frikändes. Och nu kanske en del av er säger, men vänta nu David, det var väl visst bevisat att något brott inte hade ägt rum? Förundersökningen mot mannen lades ju ner, han var ju oskyldig. Ja, det stämmer. Förundersökningen mot mannen lades ner. Men det betyder inte att det är bevisat att brottet inte har ägt rum. Att förundersökningen läggs ner och att mannen inte döms för brottet betyder enbart att det inte är bevisat att han har begått brottet. Det betyder inte att det är bevisat att han inte har begått brottet även om han ska betraktas så som oskyldig så är det fortfarande inte bevisat att brottet inte har ägt rum vad tycker ni om det här? borde det vara brottsligt att ljuga för polisen på det här sättet? att ljuga om att ett brott har begåtts på en felaktig plats och att ljuga om att vissa andra personer har varit närvarande när det här brottet har ägt rum? eller tycker ni att Högsta domstolen kom fram till rätt slut? tyck till i kommentarsfältet här nedanför vill ni veta lite mer om hur domstolen resonerar när två anhöriga bråkar med varandra och invänder nödvärn? då rekommenderar jag att ni tittar på videon här uppe. Titta på den om ni vill Glöm nu inte att trycka på gilla-knappen och prenumerationsknappen innan ni lämnar videon. Tack för idag, vi ses nästa måndag.